Det var en bra match. Vi första halvlek var underbar. Vi täpper till bakåt direkt. Vi smäller på dem och så. Sen tycker jag att vi startar väldigt bra och gör våra mål. Sen borde vi dra dit på fel lägen kanske, men det blir sen. Malén är stort. Ni förlorade förra matchen mot Real Madrid. Var ni extra taggade idag? Det var vi. Nej, vi har en 20. Vilka tyckte du var bäst på plan idag? Zacke, han var grym. Blank var grym bakom också. Larsson. Så Hallberg kom in och gjorde det bra, även fast han inte fick lika mycket hjälp som Larsson i första. Jag tycker att vi sätter prägel på matchen i början. Vi smäller på bra bakåt och springer med hela laget. Jag tror de känner ganska snabbt att de inte kommer att ha någon chans. Så. Det var en bra start och vi sätter prägel på hela matchen. Vad tycker du om ditt eget spel? Jag hade inte mycket att göra idag, men det är inte så mycket avslut. Men jag tycker det gick bra bakåt. Det gick bra. Alltså, ibland får man inte så många lägen som man vill ha, men då tycker det gick bra bakåt. Jag hörde väl. Det var inte så många mål som blev på höger 6, så det känns bra. 2 poäng. Ni förlorade förra matchen mot Red Bull. Var ni extra taggade idag? Ja, absolut. Och sen är det på hemmaplan. Vi ser att vi inte förlorar några matcher hemma. Så. Men självklart, det är kul att ta revansch. Match och vi har gjort några bra matcher mot Rhein-Neckar Löwen och vill väldigt gärna bygga vidare på det spelet, vilket jag tycker vi lyckas med idag. Vi ska se vad resultat. Ja, 32 mål, det är klart godkänt och vi slår väl av lite på takten stundtals också, men det är en sån här handboll vi spelar som går fort. Vad tyckte du om din egen insats? Jag är nöjd. Både jag och Rickard spelar stabilt och stundtals har det ett fantastiskt försvarsspel också där med den stressen. Jag är absolut nöjd. Vad tyckte du om försvarsspelet idag? Nej, men som jag var inne på så vi jobbar hårt och det är det vi vill bygga vidare på. Att stressa motståndarna så de tar lite fel beslut. Och då kanske det är okej att de blir lite fria någon gång. För att vi arbetar så hårt och då går man också bort sig ibland. Så att, ja, jag är jättenöjd med det. Nej, det är väl som så att när matchen börjar så är vi inte riktigt med och Guifarna, de får gå fram till en ganska snabb 6-1-ledning och det är försprången talar de ju mer eller mindre matchen ut på olika sätt och det sätter nog sin prägel ganska tydligt på matchen. Vad var det som gjorde att ni förlorade då? Nej, det är ju den starten och sen så tycker jag väl att Vi är inte riktigt med i början på matchen och sen är Guif jättebra på hemmaplan. Det går fort när de sätter fart och då får vi problem med lite enkla misstag. Hur är det att möta Guif i sporthallen? Jag menar, Guif leder ju serien nu. Det gör de inte för intet och det är ett väldigt bra handbollslag. De har bra spelare, de har ett oerhört tryck. Underbar publik för ett hemmalag och har i ryggen så det är tufft. Vad har ni pratat om i omklädningsrummet efter matchen? Nej, det är väl dels vad vi går in med för inställning i starten. Sen ändå att vi då tycker vi håller huvudet ganska högt. Vi försöker hela tiden. Och, ja, vi gör nog vårt bästa. Sen så kanske inte det räcker till. Det var ju en bra match för vår sida. Vi började riktigt bra. De har väl inte knappt ett skott mot mål första 10 minuterna. Och får en riktigt bra start på 7-2 efter 10 och sen för vi matchen. Sen för vi matchen den hela vägen. Vad tyckte du om ditt spel idag? Ja, det funkade bra. Jag fick en bra start och gjorde 5 i första halvlek. Och sen bränner jag väl några enkla tag där i början av andra, men avslutade bra igen. Och det är fullt godkänt med 11 mål. Vad var det som gjorde att ni vann idag? Nej, det var ju försvarsspelet som jag sa. Att, det visar ju på en gång att
Jag ska inte komma förbi liksom och hade stängt igen butiken redan från start.